Och välkomna till säsongens sista match på den här kanalen. Det är lite mäktigt ändå. Och i den här videon kommer vi möta Hammarby. Det är ett toppmöte, kan man kanske inte säga, i tabellen. Som ni ser här ligger Hammarby sist, alltså på 11:e plats. Och vi ligger på 6:e plats här innan matchen hade spelats. Så ja, det kommer bli en bra video helt enkelt. Så se till att kolla på hela. Och så får ni gärna ta och prenumerera. Slå på notisklockan. Gilla den här videon. Ge den många likes, för det kommer bli en banger. Och nu tar vi faktiskt och hoppar in i laguppställningen. Ja, men vi ställer som vanligt upp med en 3-4-1. Där har Emil i målet, på högerback Marco, på mittback Max, på vänsterback Olle, på högermitt Elias, och de två mittmötena är Leo och jag, på vänstermitt Movic, på striker Benjamin, och på bänkspelare Rasmus, Hugo och Simon. Så ett riktigt starkt lag idag som vi borde vinna med. Men nu tar in i... Nej, men det är matchen direkt. Matchen! Den luva. Klipp in din rest i vatten. Det är låga linjer. Där går vi in i matchen. Och det är Hammarby som börjar med bollen. Och ja, det här var väl en ganska stor plan ändå. Större än på Tibble, känns det som. Och det är väl ganska nice. Men de börjar med ett ganska farligt läge. Men ett inte alls farligt skott. Den går helt 30 meter åt sidan och över tyvärr. Men här är det Marco som skjuter upp den. Leo som nickar till mig, som kommer på bra läge och gör mål bara i den 6:e minuten. Och min målform är så sjukt bra nu. Den håller i sig här. Vi ska väl ta en repris på den också. Den kommer upp där i luften och det är Leo som gör en fin nick ändå. Och ja, jag skjuter på min första touch liksom. Så ganska nice mål ändå. Inte så mycket att säga mer. 1-0, bra start ändå. Och det här är ju en match vi ska vinna på pappret ändå. Man vet ju aldrig, de har ju liksom vunnit mot Djurgården, de här som vi torskade mot både i våras och nu här på hösten. Och här har de en frispark, men domaren blåste inte ens någon gång. Utan ja, han bara körde liksom. Jag vet inte varför domaren inte blåste. Men den här matchen var lite märklig. Både kanske domaren och själva planen. För det var många i vårt lag som inte riktigt kom hit i samlingstid. För det fanns någon plan som hette Gubbängens IP också. Och då åkte många dit. Men till slut kom alla hit då och spelade matchen. Och här blir Hugo lite tacklad, men det är inget gult kort där, men jag varnar er att det kommer komma väldigt många gula kort den här matchen. Ett såklart rekord någonsin, nog gula kort på en match för båda lagen faktiskt. Och här får Max lite ont och behöver faktiskt byta ut där. Så Marco får komma in istället. Men han har inte varit något mål här sen 1-0 målet. Utan här har de ett läge ändå. Och här går den där striker. Han var väldigt lång. De hade en del långa i det här laget faktiskt. Och några korta också. Men han kommer här i alla fall. Jag passar hem till Rasmus, men de har bra press och gör mål. 1-1 från deras långa striker där. Inte jättesnyggt mål, kanske ganska bra avslut. Vi tar repris och passar hem det till Rasmus. Han blir lite väl pressad där och de får bollen.
Och så är det lite oturligt där att den går tunnel på Emil också. Men 1-1. Ja, men inte mycket kvar av den första perioden här nu. Och det är Emil som ska dunka upp den här in till Simon, eller ut till Simon på kanten. Den går in till mig i mitten. Men jag gjorde det väldigt konstigt där. Och de kommer på ett friläge och sätter den. 2-1 genom loppet på bara några minuter. Väldigt mörkt där. Det var jag som tappade den på något sätt. Och han kom förbi Rasmus där. Ganska långt i, eller ganska tidigt avslut där. Men det satt bra ändå. Och 2-1 där när domaren blåser av för den första perioden. Vi har tappat vår 1-0 ledning tyvärr, men det kommer komma fler mål den här matchen. Så kolla klart och så tar vi hoppar in i den andra perioden. 2-1 efter första halvlek, men alltså jag tror fan på gubbarna, de vänder här. Är det på skadefronten nu? Någon som är skadad inte kan spela? Du tror jag. Ja, du spelar Rasmus istället som mittback, så har vi den killarna vi går upp på. Kom igen nu grabbar! Vi har gjort det förut, många gånger, vi har vänt på många matcher. Inget som görs utan sig själv. Vi kräver att du Elias, du Ingmar, alla gör den lilla extra. I hela den här perioden och hela nästa killar, nu vänder vi det här och vinner mot det här gänget. Ska du lyckas få den här med noll poäng, eller hur killar? Ja, grabbar, den är på alla. Ja! Kappi på tre! 1, 2, 3, kappi! Jag hoppar in i den andra perioden och det är vi som börjar med bollen nu och ett sidbyte på det också. Och här är det de som gör bort sig. Leo bryter den och gör mål efter bara 1,5 minut in på den andra perioden. Bra brytning och ett stabilt avslut. Jag vet inte, ja, backen gjorde en himla felpass där faktiskt. Och bryter den och så skjuter på den andra touchen. Så det är snyggt ändå tycker jag. 2-2 nu, ett skönt mål ändå för att för en kvittering. Och här ska vi ha lite snyggt spel. Elias passade med i mitten som jag passar ut på kanten. Men skottet blir tyvärr blockat där. Och nu vill jag ut ett inkast. Och här är det hans dess back som dunkar upp den väldigt hög och bra pass ändå. Och dess ytter gör himla snygga dribblingar. Men Emil gör också en snygg räddning. Så det var himla farlig chans. Måste jag ändå få ta säga. Det skulle han mycket väl kunna suttit om han hade placerat det lite bättre. Men 2-2 fortsatt och samma grabb kommer på friläge här nu. Men han fälls och de får en straffsekt. Men ja, vi får väl se lite. Det är inte den här grabben som blir fälld som ska ta den, utan det är deras nummer 7 här som ska steppa fram mot Emil. Men han bränner den över. Det trodde jag faktiskt inte. Jag trodde han skulle sätta den där ganska stort mål också, liksom 9-mannamål. Men han missar. Så skönt för oss. Men här gör Marco en fin glidtackling. En viktig. Och sen så passar ut till Benjamin på kanten. Han passar vidare och det är bra spel här nu faktiskt. Och här passar Movits mig som driver in i mitten. Men ett horribelt avslut faktiskt tyvärr. Jag vet inte hur det kunde bli så. Men där ger domaren ett gult kort efter chansen. Jag vet inte. Det var väl fördel för oss, men så gav man det gula kortet sen helt enkelt. Men här kommer deras grabb på ännu en väldigt farlig chans. Men han lyckades fumla bort den också tyvärr. Eller inte så tyvärr, det är ju bra för oss. Men där dunkar jag upp den på hans hand. Så vi får en frispark. Nice. Rasmus tar den. Det är en fin boll till Hugosson. Sätter dit den faktiskt. Ja, han bara petar liksom förbi målet sen. Och ett viktigt mål för att sätta oss i ledningen. Väldigt fin pass där av Rasmus också. Och Hugo
liten på första touchen. Ja, men 3-2 nu. Viktigt ändå. Vi har vänt. Först ledde vi, sen låg under och nu leder vi igen. Men här är det Hugo som har en riktigt farlig frispark. Men deras grabb där, backen antar jag, lyckas blocka den på mållinjen. Vi tar repris på det från den här vinkeln också. Han är precis där med ena foten. Och sen kommer ut till Simon JM där också. Men han lyckas inte skjuta den. Han har inte reagerat så snabbt kanske. Men här kommer den till Hugo. Vi bröt den bra där ändå. Och lyckas få en frispark med oss i typ exakt samma läge som förut. Och den här gången är det ju Elias. Nej, det är Simon som ska ta den. Och ett bra, ganska bra hårt skott ändå. Men det kommer lite mitt på målet sen. Så han kan styra ut den bollen. Och ja, här ska de gå på ett anfall nu. Det var ett litet tag sen. Men vi ska istället få en frispark. Och de ska få ett gult kort. Det har varit några gula kort här nu. Jag vet inte varför han fick. Det var ganska konstigt faktiskt. Klent gult kort där. Men här går jag ut och Benjamin går in. Och det är Olle som jobbar för bollen där. Men där ska Olle visst få ett gult kort. Också lite konstigt tycker jag. Där borde ju bara kunna bli frispark och inget kort. Men domaren kände att det skulle bli kort där. Inte mycket kvar här nu. Den andra perioden på en minut. Men de ska ha ett farligt anfall här faktiskt. Men Emil ska göra ännu en bra räddning. Och de ska fortsatt ha bollen. Slå in den där. Benjamin täcker ut den till hörna. Men det ska inte bli något annat det. Rasmus tar upp den. Riktigt fin mottagning där av Movits. Men passen blir inte så lyckad. Men där blåser domaren av den andra perioden. Och vi leder med 3-2 nu. Så vi får se vad som händer i den tredje och sista. Jo. Då hoppar vi in i den tredje och sista perioden. Sidbyte ännu en gång här nu. Och de börjar med bollen. Och Movits är på hugget direkt här. Han bryter bollen. Vi ska få en frispark till slut. Och här bryter Movits bollen igen. Han och Benjamin har fint spel. Och Movits har ett fint avslut också. Men det ska vara offside faktiskt. Riktigt surt. Det var väl inte med så mycket tror jag. För Movits kom på kanten här igen. Driver inåt. Men de ska ju faktiskt bryta den där. Men Rasmus ska få den. Och ända till på skott. Det blir riktigt farligt. Och Benjamin kommer och sätter dit den. Men det ska offside ännu en gång. Det fanns inte så mycket. Eller jo, han kunde väl stått bakom där. Men det tänkte man väl inte riktigt på då. Så två offside-mål här nu på inte så lång tid. Och här ska det vara typ. Den kommer typ till både Movits och Elias. Men Elias råkar nudda den där lite så. Den kommer lite ur banan. Så inget mål där heller. Men här är Movits på kanten. Och vi ska få ännu en sån där frispark från hörnet precis utanför straffområdet. Och den här gången är det ju Movits som ska ta den. Han lägger den på målet och så styr ut den till Hugo på returen. Så han sätter dit den i nättaket. Kanske inte det snyggaste målet. Avslutet där som målisen styr ut till Hugo som står redo och sätta dit den. Och där är den sjukrensning som går utanför det höga staketet. Och där går jag in på vänsterbacken faktiskt. Lite ovanligt. Men kände det i de sista minuterna här nu att jag fick göra det. Och där ligger typ på ett skott som blir mål i det andra målet. Men inte på det riktiga målet. Och det har jag ju faktiskt inte nämnt än. Men vi har ju mött Hammarby tidigare gånger. Dels i våras. Och vann vi faktiskt med 5
2, dock var jag inte med då. Jag tror jag typ var bortrest, så det var inte slut. Men då var det i alla fall vinst och sen var det en cup för ungefär ett år sedan. Och där blev vi faktiskt 0-0. Ja, men just det, jag kom ju faktiskt på att det var för 2 år sedan till och med. Så vad jag kan komma ihåg har vi inte torskat mot dem någon gång. Och vi får väl hoppas på att det fortsätter här. Det är ju inte så lång tid kvar här nu. Vi får se lite hur mycket tilläggstid då man lägger på. Jag kan varna att det kommer vara faktiskt chockerande mycket. Men vi får se här. Leo passar i alla fall till Movits nu. Dock så har han en bit offside. Och han ska vara ett gult kort bara för att ja, har skjutit efter han blev dömd offside. Men ja, jag vet inte om det är rätt eller inte. Men här har vi en hörna som jag ska slå på övertid. Jag slår in den och den går in i mål. Inte om jag kan räkna det som mitt mål eller inte. Det var den där grabben som liksom styrde in den, om man ska säga. Jag vet inte om den ändå hade gått in i mål i någon pris. Jag vet inte om man försökte rensa den eller något. Men det var svårt från det läget. Movits kanske ändå hade gjort mål sen. Men den går in i mål i alla fall. Och vi leder med 5-2. Så det känns ju ganska säkert nu då att vi ska vinna. Och vi får en frispark. Där blir det ännu ett gult kort. Många frisparkar från ungefär det här läget nu, känner jag. Och här är det Movits som ska få den, men han ska skjuta över. Surt för honom, han har varit nära många gånger här att göra mål, men inte fått in den. Han har gjort ett offside-mål där, det är surt för honom. Men där får Olle ett inkast som han kastar snabbt till Movits. Men han blir tyvärr av med bollen. Det är deras nummer 21 som tar den. Men Benjamin drar lite tröjan där. Och där blir det ännu ett gult kort. Så ja, det kanske är rätt. Man får väl inte dra i tröjan. Men ändå liksom sjukt många gula kort. Och nu ska de ha en frispark som det är sjukt skruv på. Men det ska gå i ribban. Det såg inte alls ut som att det skulle gå in först. Men det var nära där ändå. Stött som tur var från ribban till slut. Och nu ser ni att vi är inne i den 83:e minuten här. Alltså 8 minuters övertid. Det har aldrig varit så mycket övertid. Och de ska göra mål på 8 minuters övertid. Man blir nästan lite nervös. Så kommer de lyckas vända och kvittera här? Man vet inte hur mycket tid man kommer lägga på. Men ja, det var lite osäkert vem som skulle skjuta av de två där. Men till slut sköt nummer 25. Ja, jag fattar ingenting alltså. Det är helt sjukt. 8 minuters tillägg på 25 minuters halvlek. Ja, precis. Där snackar tränaren lite om hur att det är sjukt mycket tillägg liksom. Och att de tycker att det är konstigt. Men här kommer de på ett anfall. De slår in den lite där till det som är 21 som försöker på ett skott. Men vi rensar upp den till Movits som står redo där. Men där blåser domaren till slut av matchen efter 9 minuters tillägg. Helt sjukt faktiskt. Det har aldrig varit så mycket. Men vi vann i alla fall matchen till slut. Och det är alltid kul att köra fotboll liksom. Vi tar lite samling, lite snabbt. Är det mer än jag som är på gång nu?
Ja. Ja. Ganska. Ni är snöda. Gör ni mål? Ja, jag har gjort mål. Det var en lite speciell match, killar. Och det roliga med den här matchen, som många andra matcher den här säsongen tidigare, det är att vi växer oss in i matcherna. Vi biter oss in, killar. Vi blir lite bättre och bättre. Jag måste ge Bayern att de var faktiskt lite starkare i första. Hade 2-1. Inte konstigt att det stod det. Vi skäller lite på er, vi snackar lite, vi gör lite byten. Vi vänder andra, plötsligt tar vi 3-2 killar. Och i sista går vi in och visar att vi är numret större killar. Jättestolt över er. Det är sådär, man har en plan innan alla ska spela. Sen under matchen så känner man att det blir nog bättre om Hugo kör där. Ingmar kanske kör där och så ändrar vi lite. Och det blev jäkla bra. Vad säger du, Rickard? Ja, jag håller med. Ja. Jag tyckte vi körde på jäkligt bra. Mycket gula kort. Hur många blev det? 6-7. Ja, rekord, tror jag. Rekord i kort och övertid. De fick ju med 4 gula kort. Eller, de fick med 3 gula kort. Hur många fick de? De fick 4. Ja, 7. Nej, 7. 4 eller 5. Men oavsett, vi höll humöret uppe, grabbar. Mycket bra kört. Ja, vi fick fart på passningsspelet, vi kyrde lite coolare spel och vi fick igång det för dagarna. Jättehärligt. Vi fick in målen också där. Så att, underbar match då, killar. Riktigt härligt. Ska vara riktigt stolt över varenda en av er, allihopa. Och vet ni hur många minuters övertid det var? 8. 9,5 minuter. Det är ju fan. Det är nytt rekord. Helt orimligt alltså. Det var ju fan skrev. Han skrev ju. Man, ja. De brukar ju skriva nummer och sen kollar de sen. Nej, men killar, vi kör en TFK på det här, va? Kom igen. 5-3! 1, 2, 3, Tommy! Så ja. Ja, men lite statistik här då. Hammarby hade 23 skott, var 11 av dem var på mål, så ungefär hälften på mål. Och vi hade 31 skott, 17 på mål. Vi hade lite mer än hälften på mål, sjukt många skott av båda lagen. Och de hade 6 stycken frisparkar och vi hade bara 9 frisparkar. Och de hade 8 hörnor och vi hade 11 hörnor. De hade en offside emot sig och vi hade 6 offside emot oss. De fick 3 gula kort och vi fick också 3 gula kort. Så ja, det var lite ny statistik där med gula kort, men det var ju speciellt i den här matchen. Ja, men så här ser tabellen ut efter den sista matchen också hade spelats. Och vi kom ju precis på en femte plats här. Både vi och Bromsten har 32 poäng. Men vi har en bättre målskillnad. Alltså riktigt skönt att komma före Bromsten där. Nära en tredje och fjärde plats där också. Sollentuna och BP fick lika många poäng. Men sen så var det ett stort hopp där till Hässelby och Skås tappade nästan lite på slutet. De spelade lika där mot Bromsten sista matchen. Och sen så, ja, vi vann ju mot dem. Och sen så torskade de även mot BP. De vann ändå med 3 poäng där över Hässelby. Men det var sluttabellen ändå. En femte plats, inte allt för dåligt. Men vi satsar på bättre nästa säsong. Ja, men tack så mycket för att ni har följt med under det här året. Och kollat på matcherna här som vi har lagt ut. Det tar ju ganska mycket jobb här. Krävs ju ganska mycket jobb. Speciellt för Gunnar som redigerar de här videosarna. Och sen ska jag kommentera dem också. Och han gör alla thumbnails och sånt. Så ja, det är faktiskt bra gjort ändå. Och det här är ju ändå det bästa fotbollscontentåret hittills, tycker jag. Speciellt att Gunnar har ju förbättrat sin redigering. Det här paraplyet är det värsta jag varit med om. Så jävla dåligt. Och det har varit många bra matcher. Ni får kommentera om ni har haft någon favoritmatch under det här året. Personligen för mig måste det nog vara kanske mot Ängby. Gjorde jag ju avgörande målet där. Och såklart mot Sollentuna där när vi vann 5-4. Och jag gjorde också avgörande målet då. Vem gjorde mål? Imme Boss! Ja. Jag frågade oss innan matchen, gör Imme Boss några mål? Sen BP där
en match nyligen. Och jag gjorde hela 6 mål. Jag kände dubbel-hattrick. Jag kände 5 bara, åh vad nice. Men kände jag, fan jag måste ha dubbel-hattrick. Ja, ja. Annars hade du inte varit bra ju. Men ni får kommentera vilken er favoritmatch var om ni har någon där. Och så får ni gärna ta och gilla den här videon. Prenumerera och slå på notisklockan så att ni inte missar några videos. Och lämna en fin kommentar i den. Läsa och likea så ses vi nästa video. Så, tja då!